Ja, idag har partistyrelsen fattat beslut om att kalla in en extra partistämma den 7 mars. Och syftet med den partistämman är att vi ska välja en ny partiledare. Hur kommer det sig att ni väntar så länge? Ja, det handlar om att skapa nu tid och möjlighet för partiet att förbereda sig. Vi ska ha en förankringsprocess där alla förbund får en möjlighet att säga vem man vill se som partiledare. Men det handlar också om att förbereda nästa partiledare inför sitt viktiga uppdrag. Och då tror jag att man behöver lite tid för att göra den förberedelsen. Hur kommer valberedningen att arbeta nu under hösten? Ja, nu har vi gett ramarna till valberedningen. Den 7 mars har vi en extra partistämma och fram till dess så ska de jobba med en bred förankring i partiet. Hur de väljer att lägga upp sina processer, det är upp till valberedningen nu. Vilka kandidater finns det? Ja, det är ju inte mitt uppdrag nu att föra fram vilka olika typer av kandidater det finns, utan det är just det som är valberedningens uppdrag. Det är att nu titta på vilka kandidater finns det och vilka kandidater finns det stöd hos i partiet. Ni har fått kritik för att Fredrik Reinfeldt lämnade partiet eller aviserade sin avlämning under partinatten eller valnatten. Vad säger du om det? Jag tror att när vi får lite distans till detta så kommer de allra flesta tycka att det var klokt. Den partiledaren som nu ska tillträda, oavsett vad personen heter, måste nu ge sig in i ett uppdrag att leda det här partiet i minst 8 år. Det gäller att ta in att vi förlorade valet och då handlar det om att nu förbereda partiet inför valet 2018 med ambitioner att vinna. Det här innebär att det är minst ett 8-årigt åtagande man tar åt sig. Fredrik Reinfeldt har redan lett det här partiet i 11 år. Han har varit statsminister i 8 år. Jag tror att de allra flesta kommer så småningom ha en insikt i varför han valde att nu ge möjligheten till partiet att förbereda sig och få nästa partiledare på plats. Kommer du själv att sitta kvar? Ja, det som är viktigt nu för partiet är att vi fullföljer de processerna vi är inne i. Det handlar om att nu valberedningsarbetet startar och se till att vi får en partiledare på plats den 7 mars. Det handlar också om att vi nu gör en valanalys, drar lärdomar av valet. Vad gjorde vi bra? Vad behöver vi bli bättre på? Men det handlar också om att nu ställa om partiets ekonomi och organisation utifrån valresultatet. Alla de här tre processerna har jag ansvar för och det ansvaret kommer jag att fullfölja. Tack så mycket. Tack.